God morgon och varmt välkomna till Svensk Handels seminarium. Jag heter Anna Olin Kardell och jag ska få vara moderator för den här stunden som vi ska tillbringa tillsammans på morgonen. Kul att se er här. Minns ni ert första sommarjobb? Kommer ni ihåg det? Mitt första sommarjobb var på Kolmårdens djurpark. Ansvarig för ponnyridningen. Kan ni förstå ett bättre sommarjobb för en hästgalen ung tjej? Det var helt fantastiskt. Kommer jag aldrig någonsin i mitt liv glömma. Jag tror att vi alla faktiskt minns vårt första jobb. Minns den där känslan av att det här var ju helt annorlunda. Det var något stort. Och man kände att man faktiskt bidrog med någonting. Som vi vet så är det väldigt många unga som inte får uppleva den känslan idag. De får inte chansen varken på sommarlovet eller efter sin utbildning. Och det handeln nu oroar sig för det är att ännu färre kommer få den chansen. I och med de sänkta ungdomsarbetsgivaravgifterna har handeln kunnat anställa fler unga människor in i sina verksamheter. Och det här tycker de är en av valrörelsens viktigaste frågor. Ja, det handlar delvis om att handeln är ju naturligtvis en bransch, precis som alla andra, i stor förändring. Och företagens möjligheter att hitta människor med rätt kompetens är också väldigt viktigt och blir allt tuffare. Så vilka utbildningar är då som ska möta handelns krav i framtiden? Det här är två ämnen som vi ska prata om idag. Och till min hjälp kommer jag ha två mycket, mycket kunniga paneler som ska få diskutera och debattera de här två frågorna. Men innan vi släpper loss dem så ska vi prata lite mer om bakgrunden till seminariet och varför vi står här idag tillsammans med vd:n för Svensk Handel, Karin Johansson. Välkommen upp på scenen. Tack för det. Och vill ni, under tiden vi står här och pratar, kanske twittra lite om det här så har vi en hashtag naturligtvis. Handelsjobb. Gör gärna det. Kommer du ihåg ditt första sommarjobb, Karin? Nu borde jag ju ha läst på. Jo, faktiskt. Det gör jag. Jag var barnflicka. Tre veckor. Fick ihop till ett par fina gabardinbyxor. Ja, du ser. Those were the days. När jag presenterade då dagens två ämnen här så undrar man varför just de här två? Varför har ni valt att fokusera på det? Ja, men vi har en av de största utmaningarna för det här samhället är att vi har allt för få unga in på arbetsmarknaden. 24% tror jag det är. Utav alla unga står utanför arbetsmarknaden. Och de som vill ha jobb, ska vi säga. Och handeln, vi tar emot ungefär en femtedel av alla de unga som faktiskt har jobb. Så vi är väl kanske den bransch som sysselsätter allra flest av dem. Och vi är en bransch som vill ha dem också. Och behöver dem. Och behöver dem, absolut. Så att, det känns ganska självklart för oss att fokusera på just de här frågorna. Hur säkerställer vi att ett, våra företag har råd att anställa dem. Två, säkerställa att de har rätt kompetens för en handel i omvandling kan man väl säga. Mm. För ja, jag sa ju det, men det stämmer i allra högsta grad, eller hur? Ja, absolut. Jag menar, det är väl ingen som kan blunda för att vi agerar annorlunda när vi handlar. Väldigt många av oss går in och testar, finns de här produkterna på nätet? Man kollar priset kanske. Men sen går man oftast till den fysiska butiken och handlar det man ska. Och en handel liksom utsätts. Det var någon handlare som sa så här till mig. Men jag sa, det är ju ändå bara 6% av all handel som sker på nätet. Ja, men du vet inte hur det är. Här i min elbutik i Sundsvall så är det så att de går ut på nätet och så tittar de, vad kostar den här produkten? Och så kommer de in till mig i butiken och så säger de så här, jag kan köpa den här för 24,50 på nätet. Är du med? Och det är klart att jag är med. Jag vill ge mina kunder service. Så att det blir ett tryck på handeln. Så att en handel med väldigt låga marginaler, men oerhört arbetsintensiv. Så att
Vi behöver de unga. Vi behöver de unga. Varför är, du har varit inne på det, men varför är just ungdomsfrågan så avgörande för er? Jo, men därför att så stor andel av de sysselsatta vi har i handeln är ungdomar, som jag sa. Och sen, utan rätt kompetens och unga i handeln, så får vi ju inte heller den förnyelse vi behöver. Mm. Så att unga är ju helt avgörande. Tror jag det är med på alla arbetsplatser. Men inte minst i en bransch som är så föränderlig som våran. Mm. Är det så att dina medlemsföretag känner en oro idag? Ja, det skulle jag vilja säga. De här frågorna som vi vill prata om idag, de är inte så att vi har kokat ihop på, uppe på huvudkontor på Svensk Handel. Utan det är ju precis de här frågorna jag möter när jag möter våra medlemmar. I styrelsen för Svensk Handel pratar vi mycket om utbildningsfrågor och rätt spelregler för att kunna känna sig trygg i att anställa. Mm. Vad hoppas du ska komma ut av seminariet här idag då? Jag tycker att det är så fantastiskt kul att se att det ändå är så många som är så pigga så tidigt på morgonen och intresserade av att diskutera de här frågorna. För jag hoppas ju verkligen att vi ska kunna vrida och vända på de här frågorna och få lite olika perspektiv på de här frågeställningarna. Mm. Och du kommer tillbaka till oss och ska Absolut. Diskutera, vara med i en av panelerna om en liten stund. Men vi säger tack så länge. Tack. För vi ska börja med ämnet som handlar om utbildning. Vi har alltså två huvudfrågor här idag och vi ska göra nu en djupdykning i den första frågan. 500 000 människor jobbar i handeln. Och det finns egentligen idag ingen utbildning som helt motsvarar den roll som man har idag. Det tycker man i alla fall då från handelns roll. Och det finns kanske en myt om att vem som helst kan jobba i kassan på ICA. Men är det verkligen så? För precis som för alla andra branscher så har ju naturligtvis handeln sina förutsättningar. Och det kräver att deras personal har sina speciella kunskaper. Det här ska vi resonera om med den panel som kommer upp nu. Så jag vill säga varmt välkommen och god morgon till Lars-Johan Jarnheimer, ordförande från årsskiftet, om allt vill sig väl för IKEA. Du har suttit i styrelsen där länge. Har lärlingsjobb på IKEA också med dig i bakgrunden som ung. H&M känner vi igen dig från, Galne Gunnar, Saab, Tele2. Ja, listan är lång och erfarenheterna många. Vi ska också få med Anneli Petersen. Välkommen upp från Bonvings Skor, en småföretagare får man väl säga då. Driver skoaffärer med butiker i Nässjö, Vetlanda, Värnamo. Vad har du för skor på dig då? Mycket snygga. Pjuk. Bra Almedalssula på dem där. Ja, man måste ha sådana. Sitter också styrelsen för Svensk Handel. Jag tror att vi gör så att... Det sätter på sig själv. Ja, det kallas för ljudtekniker. Det är också ett väldigt viktigt yrke, särskilt i Almedalen. De löser sånt, det är så härligt. Visst är det? Hur vill du ha? Ska vi stå här? Jag tänkte att ni får bo här. Okej. Ni får bo här. Och på den här sidan så ska vi ha två politiker som ska få stångas lite i frågan. Så jag säger Thomas Tobé, varmt välkommen upp, riksdagsledamot och ordförande i utbildningsutskottet. Och Caroline Helmersson Olsson som är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och Thomas för Moderaterna. Kanske man ska säga om inte alla visste det. Nu ska vi se vart jag hamnar här. Nu får ni ha er lite så här på sidorna, för jag tänkte ha liksom handlarna här och så politikerna. Får ni samsas en liten stund? Jag vet att det är kanske en valrörelse och sådär, men vi hoppas att det ska gå bra. Ja. Ja, vem som helst kan stå i kassan på ICA, Lars-Johan. Är det så? Ja, jag tror väl att om man höjer statusen för säljyrket så kan definitivt fler få möjlighet att vara i kassan på ICA eller någon annanstans. Upplever du att det är låg status idag? Nej, alltså det är väl... Det var ljudtekniken, det var ju tur det fanns. Nej, men jag tycker nog att det jag tycker mig har brottats med i många år, det är att när jag började på H&M en gång i tiden på 80-talet, så var det här med alltså statusen att jobba i butik var dålig, och där tycker jag inte vi har kommit så mycket längre faktiskt. Och det är något som jag har mött i alltså säljandet, och även det här med att du inte har en påtaglig produkt, då har du problem alltså. Det är något som ligger i vår svenska industrikultur, att har du inte något påtagligt att visa upp, då finns du inte. Nej. Varför är det fortfarande inte fint att vara säljare idag, Anneli?
Upplever du det? Du är ju säljare i allra högsta grad. Absolut, jag tycker faktiskt att det börjar förändra sig. Min äldsta son blev rekryterad av ett varumärke som heter Skorett, och han ansvarar nu för Skoretts viktigaste butik uppe i Stockholm. Han började igår, och bara för att säga det här med sälj då, det heter inte butikschef längre, det heter säljledare. Det är ett fokus på sälj nu, det är det vi har på golvet. Med det här som du nämnde från början, med allt hot som vi faktiskt är ute med. Vi behöver de här kompetenta människorna som kan hela säljprocessen. För vi hjälper ju faktiskt kunden med ett behov. Det är absolut vår viktigaste sak. Mm. Hur ser kompetensbehovet ut då för handeln? Om vi pratar lite specifikt om den, vad skulle du säga, Anneli? Ja, som ni vet, säkert alla som är pålästa, så har vi en gymnasieutbildning som vi inte är jättenöjda med. Det är för mycket administration i den. Vi behöver få ut elever som trots allt har gått 3 år och inte kan sälja direkt. Vi behöver få dem hela den här delen av säljprocessen. Vi behöver också få dem att förstå det ekonomiska sambandet. Inte minst att de själv faktiskt är skillnad mellan vinst och förlust för de flesta. Mm. Och då menar jag handelsekonomi. Något övrigt behöver de inte kunna i den rollen. Mm. Och så måste jag säga, på golvet är ju en enormt fin utbildning för de flesta arbeten framöver sen. Och alltså när jag rekryterade folk till Tele2 och även andra, jag sneglar gärna åt detaljhandelshållet eftersom man är så direkt. Alltså du har ett kundfokus som är betydligt tydligare än vad det är i många andra industrier. Mm. Finns det någon annan bransch där man kan komma in som egentligen outbildad, börja jobba och så sluta i styrelsen, om det vill sig väl? Ja, läkare. Nej, inte riktigt. Nej, det är ganska nytt. Ja, nej, det är nog så. Alltså, du får ju väldigt mycket ansvar snabbt. Och du får alltså en... varje kväll när du gör dagskassan så får du ju svart på vitt om det gick bra eller dåligt. Och det där tror jag är oerhört viktigt i den första fasen och det som formar dig för resten av arbetslivet sen. Mm. Vilka kompetenser är det, om vi pratar lite mer, om vi försöker stolpa upp dem som ni ser att man behöver i dagens moderna svenska handel? Ja, om vi börjar då, som vi pratar golvet, vilket jag inte alls menar något negativt, för det är ju grunden, det är basen, det är husets grund, va? Där är det ju självklart det jag nämnde, det är ju sälj, de måste kunna sälja, de måste göra behovsanalysen. Vad vill kunden ha? Kunden är överlag väldigt, väldigt jäktad idag, då ska vi lösa ditt behov, vad du behöver ha. Sen är det den ekonomiska förståelsen. Den är enormt viktig. Det måste de förstå, vad sambandet har mellan prestation och vår omsättning. Sen om vi lyfter blicken ett steg till, då börjar vi komma in på ledaregenskaper. Och det behöver vi verkligen. Vi behöver ju människor som coachar övriga på alla roller. Och då börjar vi prata andra typer av utbildningar. Då tycker jag personligen att YH-utbildningarna är suveräna. Jag är själv en produkt av en KY-utbildning, vilket var helt underbart. Hade praktik på IKEA, snodde med mig massa material och har använt dem till mina medarbetare, självklart. Så jag tycker där kommer vi in på specialområdena med vad vi vill ha på YH-utbildningarna. Och de är extremt viktiga att de finns och de är tillgängliga då. Mm. Jag kan ju dra en parallell där som inte är direkt handel, utan jag höll ju även på med ett bolag som heter Eniro. Och där har man ungefär 1000 säljare. Och man rekryterar ungefär 350 nya per år. Och där har Eniro försökt under flera år få till någon form av säljutbildning. Nu har det blivit så att vi gör bland annat ihop med Unionen då, för att just höja statusen för säljjobbet. Och det här är ju tecken på att vi inte riktigt fångar det där på andra områden. Mm. För jag vet ju att nästan alla försök att skapa YH-utbildningar just avslås. Det var 12 som ansökte, 8 uppfyllde kraven men ändå fick samtliga avslag. Hur tänker ni kring de siffrorna? Ja, det är ju alarmerande. Vi har ju siffror som vi inte riktigt nu ska kommunicera materialmässigt, men vi kan väl ta den här vid en panel som säger att under en 12-månadersperiod att vi saknar en bit över 1800 butikschefer. Under en 12-månadersperiod, bara i Stockholm är det 800 butikschefer som saknas. Där kan man ju ställa sig frågan, ska handeln själv ta hand om denna? Det kan jag tycka att vi inte ska. Vi ska ju utbilda dem i produktkunskap, men vi ska inte utbilda dem i det basala ledarskapet, coach, som nästan alla andra utbildningar får. Jag tar mycket exempel från verkligheten. Jag har också haft förmånen att ha haft en ung tjej anställd som medarbetare. Hennes dröm är att bli butikschef. Hon är idag 25 år. Jag fick lägga ner den butiken, alltså
tappa henne, annars hade jag klonat henne om det hade gått. Hon har ju sökt sig butikschefsutbildningar. Då när hon sökte fanns det 2 butikschefsutbildningar. Jättesvårt att komma in i, som ni förstår då. Så nu läser hon i dagarna business management. Ska vi då tappa en sån som vill jobba inom handeln för att välja en annan roll? Det tycker inte jag är okej. Vi vilar er där en liten stund, så vänder jag mig till den här sidan. Nu har ni fått en bild av hur handeln upplever situationen. Man vill anställa, man behöver kompetens. 800 arbetsledare, butikschefer söker man. Men hittar de inte riktigt. Vad är er första kommentar? Thomas? Ja, alltså, till att börja med så tycker jag ju att handeln är ju en av de branscher som är fantastiskt duktig, får man ju säga, till att faktiskt öppna dörren för väldigt många unga människor på ett sätt som vi har stora problem med i andra branscher. Det jag då tror att vi ska ta med oss om man tittar på utveckling framåt. Jag tror ju till exempel när vi tar statusfrågan för yrkesprogrammen, för den är ju ändå återkommande och den har haft mycket diskussion om. Och vi har bland annat haft mycket av diskussionen kring detta med högskolebehörighet. Är det som så att det är förklaringen till att många ungdomar inte söker sig till yrkesprogrammen? Och då har vi lyssnat in den kritiken, men nu skapar möjligheter att man också kan läsa in högskolebehörigheten. Men senast igår då kom det en ny siffra som visade att ja, det är alltså ungefär 6% som har valt bort yrkesprogram på grund av att det inte gav högskolebehörighet tidigare. Det vill säga ganska låg marginell siffra. Grupp. Ja. Alltså, jag tror att det är, liksom, det är en mycket, mycket större utmaning i sig, alltså att höja statusen på yrkesprogrammen. Och jag tror ju att det vi i förlängningen behöver göra i Sverige, det är att titta lite grann på vad andra länder har gjort som har lyckats med yrkesprogram. Ja, det är ju att man har sett till att de är i mycket, mycket högre grad ute på arbetsmarknaden under utbildningen. I Sverige är vi fortfarande väldigt, väldigt låsta kring det här rummet som kallas för klassrum. Och det är klart att klassrummet är viktigt och det finns mycket av kompetensen som ska ske i detta klassrum. Men jag tror att vi har lite, lite för långt avstånd ut på arbetsmarknaden. Och det tror jag generellt sett gäller om vi ska få upp statusen. Alltså ska det bli riktigt intressant, då tror jag att man måste känna så många att det finns någonting mer än att det bara är ett annat klassrum som man går till. Mm. För att ta ett exempel. Mm. Caroline? Ja, det här med statusen på yrkesprogrammen tror jag också naturligtvis är jätte, jätteviktigt. Och där tror jag ändå att den här, kanske inte just det här högskolebehörigheten i sig, men beskrivningen av att man delar upp gymnasieskolan i yrkesprogram och högskoleförberedande program, liksom, så själva beskrivningen av reformen som både ja, vi politiker har bidragit till, men kanske studie- och yrkesvägledning skulle vi behöva satsa en himla massa saker på. Det är jätteviktigt. Men också den här delen som faktiskt handeln har håller på med länge, men skulle behöva göra ännu mer, och det är att parterna faktiskt formar handels- och administrationsprogrammet tillsammans. Att alltså både arbetsgivare och arbetstagare står för en utbildning, och det här är liksom våran utbildning, det här är vad branschen behöver. För när jag skulle hit i morse så tänkte jag så här, vad vet jag egentligen om handelns behov av kompetens? Så jag tänkte, snabbt måste jag googla, de måste ju ha skrivit någonting på sin hemsida, och hittade då en rapport från 2011 som jag tyvärr inte hann läsa igenom ordentligt naturligtvis. Men när man, jag fastnade ändå för en sak, och då var det, vad är det handeln behöver liksom för kompetenser? Ledarskap, alltså man, mycket humana kompetenser som man efterfrågar. Och då tänker jag så här, att vi som politiker, ni måste berätta för oss, och vi på den här nivån kan göra vårat, men sen är det ju på lokal och regional nivå. Det måste finnas programråd, det måste finnas den här starka kopplingen. Fast det är inte just liksom kunskapen problemet, att man inte har förstått handelns behov och handelns förutsättningar. Och de har ju känt sig lite styvmoderligt behandlade genom åren, att utbildningen faller liksom inte på deras lott, utan de får göra mycket av det själva. Är det inte liksom politikens ansvar att se till att ni vet och är utbildade i frågan som ni beslutar om?
Absolut, så är det. Men det är lite grann så här är att kanske andra branscher är mer beskrivna som utmaning för framtiden. Jag var igår och pratade med svensk ventilation, energimiljö. De är... Fast 25% så, ja, 24, ja. Någonting som ungdomsarbetslöshet, är inte det en utmaning som räcker? Absolut, är det. Och handeln är jätteduktig på att ta emot och de här ungdomarna. Och inte minst kanske ungdomar som inte i första hand kommer ifråga på andra arbetsplatser, som till exempel om man har någon funktionsnedsättning och så, har jag sett jättegoda exempel på lärlingsutbildningar och så. Så det... Mm. Men vad ska vi göra då? Vi står inför en utmaning uppenbarligen. Yrket har låg status, utbildningen har låg status, det är få som söker. Man skriker efter personal som är utbildad. Och så har vi ändå den här enorma ungdomsarbeten. Det finns ju en nyckel här i, Thomas. Vad ser du som lösningen? Ja, det finns ju väldigt många olika saker att peka på. En diskussion kommer komma senare. Jag tror att en del i den här liksom matchningen, det är ju också kostnaden. Men det kommer återkomma i en senare diskussion. Den är helt central. Men på utbildningssidan då, vad är det vi behöver göra? Ja, jag tror ju generellt, som jag nämnde tidigare, yrkesprogrammen måste vara som så att vi lär oss av länder som Tyskland, Österrike och andra som har lyckats bättre, det vill säga mer ut på arbetsmarknaden. Det är nummer ett. Nummer två, tror jag generellt sett, så borde det vara på som så att alla program på hela gymnasiet borde innehålla praktik. Det vill säga, tittar man på unga människor idag så visar det sig väldigt, väldigt tydligt att unga människor som har fått möjligheten att vara ute på praktik, de har en helt annan fot sen att kunna ta sig in på arbetsmarknaden. Sen är det ju då hur vi då ska utveckla innehållet i utbildningarna. Och där är det ändå som så att jag tror att där måste man arbeta mycket, mycket närmare branschen än vad man gör idag. Alltså jag bedömer det som mycket, mycket svårt egentligen för... Alltså så här, man kan såklart från branschen uppvakta Skolverket. Man kan till och med lyckas kanske få in så mycket som man vill i det innehållet. Utmärkt. Men jag tror det är först när branschen känner ett ägarskap för utbildningen gymnasiet som det faktiskt kommer att betyda något. Man har ju försökt få starta utbildningen. Man får 8 var ändå godkända, men man får avslag på alla. Ja, det är ju den sista frågan då. Det handlar ju om yrkeshögskolan. Vi är väldigt stolta över att ha infört den. Vi har fortsätter att bygga ut den. Det jag tror då, vi kommer att återkomma om det gemensamt ifrån alliansen kring hur vi både vill förändra innehållet i yrkeshögskolan men också då bredda den i antalet platser. Där är det ju som ser möjligtvis att handeln kanske har det här bekymret att väldigt, det finns ju ganska många handlare som inte är stora aktörer. Och i den här liksom, i den här processen för när man ändå ska bedöma vilka utbildningar det är det som ska få beviljas. Ja, då har det varit som så när vi tittar på det här att det har varit de stora aktörerna som har varit stora vinnare i detta. Och det här är ju någonting som vi då för en dialog med myndigheten som fattar de här besluten. Men yrkeshögskola är ju fantastiskt bra. För det vill ju handeln, de försöker ju verkligen. Jo. Och få lite kalla handen. Men då får man, ja, fast då handlar det om att då lär man dels ifrån handeln när man funderar på vad är det vi ska göra för att vi ska uppleva att det blir mer kvalitet i våra ansökningar. Från politiken bryr sig till att det finns en politik som måste se till att finansiera fler utbildningsplatser. Och där är det på det sättet att ingen politiker kan lova allt till alla. Men vi är då väldigt tydliga från alliansen. Vi säger så här, vi håller i ordning på ekonomin, vi ser till att det blir fler jobb. Det är så vi kan finansiera stora satsningar på utbildning. Mm. Oppositionen har drivit frågan just om att reformera YH-utbildningen. Vad är det ni vill göra, Karin? Hela tiden har vi finansierat i våran alternativa budget flera platser. Precis på grund av det här att man säger inte nej på grund av bristande kvalitet, för det är bra kvalitet på de utbildningar, men det är för lite platser. Så är det. Så mera platser i yrkeshögskolan. Men sen har vi också och kommer att föreslå, eller har gjort, att vi ska också ha en mer fast del som är lite mer långsiktig i yrkeshögskolan. Och då kanske man tänker mer på såna här utbildningar som kräver stora investeringar som är för framtiden. Man kan inte bara få ett besked på 2 år om man ska köpa stora maskiner och så. Den här andra delen i yrkeshögskolan som är så suverän, som är en framgångssaga, som branschens behov, parterna är med och det är direkt jobb i stort sett på de här utbildningarna. De ska vi behålla, men vi ska också ha kanske en mer fastare del. Jag tänker på
det som kanske är långsiktigt för handeln är väl de här mera design, grafisk formgivning, de här sakerna som man kanske har ett behov av hela tiden. Det är någonting som jag har funderat på själv. Vi vänder oss till handeln. Ni har hört dem resonera lite. Det finns tankar om att utveckla IO-programmet. Vad är er fundering? Är det så att ni tycker att ni har fått bära för stort utbildningsansvar för er egen personal? Alltså, om man finns i flera länder så får man anpassa sig till varje lands förutsättningar. Och många av detaljerna ska ju öppna sin butik i morgon bitti också. Så att jag tror att många försöker pussla och få ihop det på det sättet där. Sen om förutsättningarna förändras och vi får en bättre utbildning. Och jag tror säkert att svensk handel och andra kan hjälpa till för att få man en bra sån utbildning. Men jag börjar ju bli gammal nu. Fan, jag har hållit på med det här i 30 år. Man, det händer ingenting. Jag kommer ihåg när Erling Persson sa till mig att du ska lära dig vad han... rektorn på Polmans handelsinstitut heter, för det är bra att kunna. Okay. Och alltså, redan då, alltså på 80-talet, man kämpade för att få upp statusen. Och jag tycker fan, så mycket har det inte hänt. Jag själv varför är det så svårt att få till den här förändringen? Nej, men det har ju att vi har ju byggt bilar och flygmaskiner och historiskt i det här landet, och det är det som har burit upp oss, och då tror vi, tycker vi fortfarande att det är... Man pratar ju latin om hur mycket man ska utbilda ingenjörer. Liksom. Och det, alltså, jag har ju varit bjuden ut i många länder ute i Europa när jag var vd på Tele2, där liksom Volvo och Scania och Tetra Pak fick sitta på panelen, trots att Tele2 omsatte mer än vad de gjorde ihop, alltså. Det var ju för att vi hade en tjänst och inte en produkt då. Och det där tror jag att det där tar längre tid att förändra. Att vi är det faktiskt... attityder snarare än, ja, det, än regler och utbildningsplatser? Och det där brukar ju ta 20 år. Vad du sa, det hade gått 30. Ja, så att vi är väl snart framme. Det är dags, framme, eller? Ja. Anneli. Ja, Anna, får jag bara reagera lite på det här med IO? IO, det var KI innan, men jag menar att just storföretagarna har mest behovet av det. Jag tyckte tvärtom när jag jobbade på Nässjö Näringsliv och skulle ha hand om strategisk handelsutveckling. Det var ett av mina mål, det att få till en KI, hette det då. Då pratade vi 2003, det är ganska många år sedan. Och för att få till det i en kommun så var jag tvungen att rikta det till kommunen. För annars vill ju inte kommundirektören och andra komma in och finansiera. Och vad jag såg då, i de etableringar jag hade gjort, då hade jag inte lyckats få med helägda kedjor. För då var det Dressman, det var Kappan som var på plats, det var Rusta, det var ÖB, det var Jem och Fix, etc. Då såg jag, nu är det bara franchisetagarna kvar. Och vad behöver en franchisetagare? Jo, de behöver en franchisegivare, de behöver en franchisetagare. Och hitta då kompetent personal. I vår ort utav 28 000 invånare, möjligtvis man kan dra några från Jönköping också. Det var inte det lättaste. Så jag vill ju utbilda dem till att vara duktiga franchisetagare och kanske till att bli företagare. Så vi fick den först, ja, det var nummer ett i Sverige, chefer och ledare inom handel. Men det var en KU och det var 2004 den genomfördes. Men är det inte så liksom att ni kan hantera det här? Men IKEA är ju jätteduktig på att ta hand om sin personal. Är inte det här en av handelns uppgifter att faktiskt utbilda sin egen personal? Varför vill ni att de ska hålla på att blanda sig i det? I produktkunskap svar jag. Ja, alltså, som bolag får du anpassa det varje dag, som jag sa innan. Men det är väl så att jag tycker att det kan vara oproportionerligt mycket. Alltså, om vi pratar om någon teknikutbildning eller någonting, då får de egna tv-program och annat. När det gäller handel så är det inte lika fint. Det är inte lika sexigt att prata om det. Nej, det är inte lika roligt liksom. Nej. Men hur ska ni kunna samarbeta ihop? De säger att de behöver mer kunskap. De behöver att ni kliver in och tar er plats. Jo, men alltså, om vi tar det, sätter det i realitet, och som jag tror är Niro-biten. Vi har pratat med Arbetsförmedlingen och gett förslag på hur den här utbildningen ska se ut. Vi har pratat med Folkuniversitetet och tittat på den här. Men vad fan, som jag sa, vi öppnar butiken i Mombitti också. Vi kan inte hålla på och vänta 2 år, då får vi göra det själva. Och då gör vi det, och då säger så här, ska just handel stå för sin egna utbildning medan andra delar, sektorer i samhället inte ska göra det? Mm, det är en väldigt bra fråga. Är det så? Ska handeln alltid behöva bära sina egna utbildningskostnader? Jag ska nyansera det lite. Men det blir mycket roligare så. Det händer lite här nu på morgonen. Jag kan i och för sig göra handeln trygg med att säga att jag inte mött någon bransch som ännu inte har sagt att man tycker att man själv får ta ett väldigt stort utbildningsansvar. Och i någon mening så tror jag att det brutala svaret är så här. Alla branscher kommer alltid att behöva ta ett visst ansvar för framförallt vidareutbildningen och utvecklingen
utbildningen av människorna på arbetsplatserna. Vi kommer aldrig att kunna skapa skolutbildningar som exakt motsvarar... Så man är klar när man är 25 är. Är liksom, för resten av livet. Det existerar inte, utan det ansvaret kommer alltid när sig att ha. Men vad är det då? Så här, har ingenting hänt? Ja, jag menar ju att det har hänt ändå väldigt mycket. Inte med attityden, alltså kring statusen och kvaliteten, men jag menar vi har kommit längre nu. Nu har vi en utbredd och mycket etablerad och dessutom politisk förälskelse till yrkeshögskolan. Och det är väl alldeles så utmärkt att det finns nu en mycket, mycket bred uppslutning kring yrkeshögskola. Alltså det tycker jag talar ju gott för det som handeln också efterfrågar, och det finns en del utveckling att göra där. Men det vi däremot inte har löst än, och det är ju där jag gärna ser att handeln kommer in ännu tydligare. Jag tror ju att ska vi verkligen lyckas med att vi snabbt får ut dem från gymnasiet, ja då måste handeln in på ett helt annat sätt i ansvar för, tror jag, yrkesprogrammen på gymnasieskolan. Det är liksom där jag tror att det sitter. För det är ju väldigt många av de ungdomarna som också vill gå ut i arbete. Direkt. Kommer ni bjuda in dem då? Ja, så den inbjudan är öppen, och låt mig då säga att nu är den extra öppen efter den här debatten kanske. Ja, vad härligt. Är det en inbjudan ni tar emot? Absolut. Ja. Ja, vi har faktiskt, nu kommer inte jag ihåg vad du hette, men du ska utreda just YH-programmen, eller hur? Gymnasieskolans, förlåt, nu föregick jag lite. Det kanske kommer dit också. Vad säger man om just gymnasieskolans? Vad är... Jag kommer gör så här. Spring. Vad tyckte du var så... Sprang ja, det, på dig på kaffet där i morse. Ja, okay, ja, det blir en väldigt bred stor fråga här. Men alltså, jag jobbar med en utredning som tittar på yrkesprogrammen på gymnasieskolan. Och vi har inte landat i några förslag. Men det här området är naturligtvis det som vi funderar kring. Jag har egentligen kanske mer några frågor istället som jag anslutit mycket till det här. Det handlar ju om för gymnasieskolans del att hitta en balans då mellan högskoleförberedande och yrkeskunnandet. Och det är ju det som ni delvis pratar om här. Och det kanske kräver att ett gymnasieprogram måste vara längre än 2500 poäng för att få med allt det här. Alltså ska man se högskoleförberedelsen och yrkeskunnande får helt enkelt inte plats i den struktur som finns idag. Det är en sak att fundera kring. Sen en annan sak som finns, som också kommer upp här som ni pratar om, det är ju specialiserat säljkunnande eller liksom produktkunskap. Vad är det som gymnasieskolan ska egentligen komma med? Är det den här generella nivån som ni är intresserade av, så att säga? För det ja. Alltså rycker här, okay, men den här första frågan är ju väldigt viktig med omfattningen, för att det kräver ju resurser helt enkelt. Och sen det här med praktik på alla program, det är också en intressant tanke, men det är samma där, att det kräver ju stora resurser då för kommuner och andra huvudmän som ska anordna gymnasiala utbildningar. Det kanske stannar där. Det finns många frågor, jag förstår det, men tack för ditt inspel. Lars Johan, alltså jag tycker att jag nu får möjlighet att säga till dig då, så att säga, nej, för tusan, inte längre liksom. Jag har ju mött folk som har gått 20 år i skolan och de har fortfarande inte lärt sig att om vi ska börja klockan 9, att man är där klockan 9. Och det är den här basala grejerna som jag tycker är oerhört viktigt, som jag tycker att skolan i många avseende har missat då. Så att ta bort ett år och koncentrera på det vanliga bondförnuftet. Och i kombination med detta. Men ni gör det inte längre, för då kommer vi hamna som i liksom USA och Tyskland. Att ska vi hyra en bostad så är det 350 papper. Ja. Bara snabbt kommentera. Det handlar ju inte om att du måste inte nödvändigt vara i skolan. Nej. Utan den utbildningen kan ju vara på arbetsplatsen. Ja, men jag tror att det är liksom... Har vi klarat oss med de här åren som är idag, ska vi kunna effektivisera det också. Så du vill ha effektivare år istället? Mer innehåll i de ja, åren så som gör är? Ju, så gör ju över industri liksom, att man hela tiden produktivitetsförbättrar några procent, och det får man ju även inom utbildningssektorn. Vi ska produktivitetsförbättra utbildningen, göra den snabbare. Vad är tankarna kring gymnasieutbildningen? Nu ser alltså, du nästan arg ut. Nej, men jag står och funderar lite grann på så här. Jag tror nog att det ligger en del i detta med att så här. Vi behöver inte, tror jag, inom gymnasiet addera särskilt mycket mer undervisningstid. Men jag är helt säker på att vi skulle nog behöva addera mer tid ute på arbetsplatser. Och tittar man på de länder som lyckas med ungdomsarbetslöshet, så är det ju liksom där ofta nyckeln sitter. Så det tror jag ligger mycket i. Däremot tror jag den fråga du ställde kring liksom balansen då, det här med högskolebehörigheten. Ja, nu har vi valt att öppna upp för den möjligheten inom yrkesprogrammen. Men
Det är, jag tror att det är ganska viktigt att det ska vara någonting som man väljer själv som elev. Alltså jag tror att det är fel att påtvinga att alla måste läsa högskolebehörighet. För då är vi faktiskt inne lite grann på det här att vi inte riktigt ändå tycker att vi ska värdera detta med yrkeskunskaper. Det är ändå den attityden som ligger där i botten. Sen så liksom handlar det mycket om fina öppna dörrar för senare i livet. De möjligheterna ska finnas. Men jag tror att vi ska vara lite försiktiga nu i det politiska lägevärdet. Säga ja, möjligheten ska finnas i yrkesprogrammen om det nu visar sig att många vill ha den möjligheten. Men det ska definitivt inte bli påtvingat på alla. Och sen det sista då. Alltså vad är det då för kompetenser vi ska se till att komma in i skolan? Säljkunskapen eller inte? Ja, tittar vi på de kompetenser som krävs på framtidens arbetsmarknad, då ser vi sånt som kreativitet, problemlösning, sociala talanger. Det är klart att det har vi inte anpassat svensk skola generellt sett för än. Alltså vi ligger kvar i ungefär samma ämnen som vi hade för ungefär 50 år sedan. Och där har vi det gäller inte bara det här programmet, det gäller generellt. Caroline? Jag hör ju till de ovanliga politiker från oppositionen som inte bara skäller på regeringen, utan jag är väldigt glad att regeringen faktiskt nu har backat och att det finns en möjlighet med det här med högskolebehörigheten och att man också dessutom tillsätter en utredning som jag tror mycket på. Mm. Eftersom man har då plockat in företrädare från handeln, LO, Svenskt Näringsliv och annat. En väldigt kompetent utredning skulle jag vilja säga. Och jag håller självklart med om att den här arbetsplatsnära, alltså APU och så, det måste finnas. Men sen, man är ju inte färdig när man kommer ut från gymnasiet, utan sen kommer ju branschen tillbaka och har ett ansvar och kompetensutveckling. Men sen har ju också samhället ett ansvar för det här livslånga lärandet. Vi kunde prata om vuxenutbildning. Alltså att man kan det kan vi göra, fast inte just idag. Nej. För idag pratar vi ungdomsfrågor, ser du? Ja, men just det. Just det. Så vi kan gärna prata det på ett annat seminarium vid en annan dag, men inte just idag. Idag är ungdomarna i fokus. Vi får faktiskt sluta där. Jag hoppas att ni har lärt er lite idag. För det tror jag är en av de viktiga sakerna här idag, att vi förmedlar lite kunskap om behoven och förutsättningarna. Tusen tack panelen för att ni kom hit och var med oss. En applåd. Tack så mycket. Vi ska nämligen byta fråga och vi har en kille här som gick och ställde en väldigt obekväm fråga till alla panelisterna idag. Han dök på dem här vid kaffet i morse och frågade: hur gammal är du? Och det är så här, det är en riktig icebreaker. Man blir jättepoppis. Men han gjorde det därför att han var från någon ungdomsorganisation. Lite osäker på vilken, men han vill kolla om vi har ungdomar med när vi pratar om ungdomarna. Och det hade man ju kunnat önska. Vi har faktiskt försökt, ska jag säga då. Vi har försökt, men de jobbar ju. Och de lyckliga som har ett jobb i handen, de lämnar inte det för att komma hit och prata med oss. Men vi har dem på film. Så här kommer de. Jag tycker det är jättebra att ungdomar kan få jobb inom handel. Det behövs ju att ungdomar kommer ut i arbetslivet och få jobba och tjäna pengar och som sagt inte bara sitta hemma. Man hajade fort att det här var väldigt skoj och sen fanns det mycket ungdomar med ju i samma ålder som började jobba. Om vi inte kan ha lika mycket ungdomar så blir det ju följden också att det blir färre personer som jobbar i butiken varje dag och då får våra kunder inte samma service, inte samma tillgänglighet av hjälp som de får idag. Klart, man ser alltid till, som ledning eller som personalansvarig så ser man ju alltid till företagets bästa ju. I första hand så kanske man hade valt då att köra på lite äldre och rutinerade om det hade varit lika billigt. Vi har en jättefin matchning med ungdomar och oss. De trivs här, det funkar bra, det är ett jättebra uppstartsjobb, men om det blir samma lönenivå som en erfaren arbetare så är det ju såklart inte så självklart att man tar in någon som är helt grön och väldigt ung. Då får vi ju tänka på det. Vilket är synd. Ja, vi ska som ni säkert får flytta dem här lite så att jag får lite bättre, men nu kommer jag tappa den här golvet. Det blir spännande. Så, ja, jag tänkte bara skulle se panelen. Vi ska byta ämne som ni säkert förstår. Och jag har en ny panel med mig så vi säger varmt välkommen till våra företagare. Det är Jonas Berg, ICA-handlare, ICA Maxi, Södertälje.
det här är Rök. Välkommen upp. Och så har vi då Karin Johansson, vd Svensk Handel. Varmt välkomna. Och så har vi på den här sidan våra politiker. Det är då Jessica Polfjärd, Moderaterna, riksdagsledamot och ordförande i arbetsmarknadsutskottet. Varmt välkommen. Och Mehmet Kaplan som är riksdagsledamot, gruppledare och arbetsmarknadspolitisk talesperson för Miljöpartiet. God morgon på er. God morgon. Mm. Oj, nu var vi korrekta. God morgon. Den här sidan. Den här bilden vi såg här, stämmer den med din värld? Jag börjar med dem. Vi får vänta lite. Ska vi se om ljudtekniken är på gång? Tackar. Absolut stämmer den. Och jag sitter här och är lite stolt och får en sån här härlig känsla i kroppen över att jag tillhör handeln och att jag tycker vi gör riktigt bra saker för ungdomar. Och det här ska bli en mycket intressant diskussion. Ja, det förstår jag varför du tycker. Kan du säga hur många du har anställt just på grund av att de kostar mindre, har en lägre avgift? Jag har inte siffran just hur många anställt av den anledningen, men vi har i princip hälften av våra medarbetare under 26. Och det är klart att det påverkar otroligt mycket. Och framförallt så tror jag att när jag pratar med mina företagarkollegor så känns det, jag pratar mycket mångfald och att vi måste få in även det gänget på arbetsmarknaden. Men det finns en osäkerhet både kring ungdomar och alltså man safear för mycket. Och det är klart att det här gör ju inte att man vågar ännu mer. Så att jag är livrädd för just det här förslaget. Därför att jag tror vi måste för framtiden, det här med 20-25% ungdomsarbetslöshet, det är ju riktig katastrof. Därför de här människorna kommer ju inte komma in i samhället på rätt och sätt. Och du anställer ju dem som kanske är den bortre delen av den här skalan också. Ja. Alltså unga som kanske inte har språket med sig, som inte har kulturen på samma sätt. Exakt så är det. Och när Lars Johan berättar att det här är inkörsporten till väldigt mycket bra, alltså alla möjliga direktörer har haft den här starten, så är det väl klockrent. Och det är klart att det måste man ju satsa på. Och det vore hål i huvudet att ta bort den biten. För att de här låga, alltså instegsjobben vi har, där man precis som Lars Johan beskriver, jävligt viktigt att hålla tiden. Väldigt viktigt att jobba till man slutar. Väldigt viktigt att ha klipp i stegen hela dagen. Det är oerhört viktigt för alla yrken sen. Mm. Varför lyfter ni den här frågan på ett seminarium i Almedalen? Beskriv för oss. Ja, men, som jag sa inledningsvis, alltså, det är så ofantligt många som är unga i handeln. Handeln, som jag också sa, är en låg marginal bransch. Har det ganska tufft. Har haft det ganska tufft under ett antal år. Vi har fortsatt en väldigt hög andel av våra anställda som är unga. Och vi kan göra det därför att det är lite billigare att anställa dem. Vi ska komma ihåg att med den lönesituation vi har idag så har vi en väldigt sammanpressad lönebild. Så vi betalar ju nästan lika mycket i lön till den som är outbildad och oerfaren som den som har jobbat väldigt länge och är väldigt erfaren. Mm. Och det kan blir det lite billigare. Det är som på filmen, att stå jag och välja mellan de två då. Ja. Vad gör man? Säger man då? Ja, men i det här, det gör man säkert. Men å andra sidan, så i det här läget så har du ju en ekonomisk morot att faktiskt anställa den där yngre personen. Så att det är klart att då gör du kanske det, tar du chansen. Mm. Och när vi tittar på vad en höjning av arbetsgivaravgiften, som är liksom ämnet för dagen, skulle innebära för handeln, så har vi räknat på det på längden och tvären och höjden och bredden 4 miljarder ungefär i ökade kostnader på sista raden. Mm. 4 miljarder innebär 14 000 jobb till unga. 14 000 jobb till unga. Jag säger inte att varenda ett av de här jobben kommer att försvinna om man höjer arbetsgivaravgiften. Ni behöver väl fortfarande personal? Vi behöver personal, men frågan är, kommer jobben då gå till de unga? Då kanske jag hellre försöker söka mig till en äldre erfaren som vet att man ska komma i tid på morgonen, som vet hur man bemöter en kund. Mm. Men alla utvärderingar, om vi nu ska liksom prata helt ärligt, så visar ju faktiskt alla utvärderingar att det haft en otroligt liten effekt i förhållande till kostnaden. 6-10 000 jobb räknar IFAU, och då försökte jag ta liksom
Institutet för arbetsmarknads- och utbildningsutvärdering. Det krångligaste institut vi har, tror jag. Så vi kallar dem för IFAU. Men de räknar på att det här är en sån marginell skillnad. Varför tycker du att det är så viktigt? Då? Men för det första så har naturligtvis en bransch som handeln vant sig vid att så här ser det ut. Och vi kan behålla. Det är ju också viktigt att konstatera att under den här perioden så har det varit ganska tufft, som jag sa, ekonomiskt för handeln. Men trots det har vi kunnat behålla de sysselsatta. Och vi har dessutom ökat sysselsättningen något för den här gruppen. Så att det tycker jag är fantastiskt. För varje enskild sån individ har det betytt enormt. Så du menar att det hade inte varit status quo annars, utan att vi hade sett en annan utvecklingssiffra? Ja, jag är inte helt... Alltså det är klart att vi har inte den statistiken att tillgå. Men när man lyssnar på våra handlare så svar ja. Och så ska vi ju komma ihåg, om ni nu har lusläst den här IFAU-rapporten, så kan ni också konstatera att vad de faktiskt säger där, det är att kanske är det så att sänkningen av arbetsgivaravgiften är för liten för att fullt ut kompensera för det faktum att det är så dyrt att anställa outbildad och oerfaren personal. Precis exakt så står det. Och då kan man fråga sig, ska vi då ta bort den? Låt inte det goda bli det bästas fiende, skulle jag vilja säga. Vi ser på det här molnet som ni har på era sidor här. Det är alltså handlare som har fått uttala sig i intervjuer vad man är orolig för. Och det här med mindre anställda och personal och unga affärer, det kommer ju fram väldigt ofta. Absolut. Och vi kan ju se, vi har alldeles nyligen genomfört en enkätstudie. Vi har tillfrågat 350 butikschefer. Två av tre säger vi kommer inte att nyanställa unga. Och det är ju en hyfsad personalomsättning ändå i handeln, så det kommer nog ganska snart få konsekvenser. Till och med så många som, jag tror det är 22%, som sa vi kommer tvingas avskeda folk för om det här går igenom. Så vi tar med oss de siffrorna. Vill du skicka med en? Ja, jag stod och tänkte på en aspekt här. En annan aspekt som är ännu större och egentligen en samhällsfråga. Alltså, vi pratar ju om att dagens ungdom idag inte samma som för 10-20 år sedan. Det kan jag se stora skillnader på. Lars-Johan pratade om hålla tiden. Alltså, vi som sitter här inne och förmodligen har ett antal barn som vi har curlat, vi är dåliga på att ge ungarna rätt förutsättningar. Därför är det ännu viktigare att vi får in dem tidigt. Därför att jag har senaste julas ringde en tokig mamma till mig, och jag kutar omkring och säljer julskinka utav helvete. Och då ringer hon och säger till mig, säger, hej, jag har min 18-åriga son här, kan han få komma ner lite och jobba lite nu över jul, för han behöver pengar. Jag står inte och ljuger, det är helt sant. Jag möter på så mycket tokiga föräldrar och så många vilsna 16, 17, 18, 19-åringar. Det har vi skapat, och det vore katastrof att låta ungdomarna vara ännu längre kvar hemma. Vi håller på att förstöra en hel jävla generation, och det är på riktigt. Så att in fort i ett jobb. Sätt dem hos Jonas. Klippt och skaffat jobb. Ja, ja, okej. Okay. Vi har fått lite input med, lite bränsle till diskussionen. 4 miljarder kommer det kosta handeln, 14 000 jobb, 2 av 3 kommer välja att inte nyanställa unga. Men att ni oppositionen har sagt att det här är en reform som ni kommer ta bort. Varför tycker du att det är en viktig åtgärd? Oroar du er inte för den här bilden? Jo, det gör jag. Jag blir orolig när handeln och representanter för företag som är där de som faktiskt skapar jobb känner en oro. Och det måste man ta på allvar. Ingen reform är perfekt. Vi uppfattade att den här reformens output, alltså det vad den kostar, skulle vara mer än vad det smakade. Och det var vad vi tyckte och trodde. Och sen så görs utredning efter utredning, och det senaste var det här IFAU. Och det är myndigheten, en liten myndighet, men väldigt duktiga forskare som sitter och räknar på reformer och saker som då regeringen gör och utreder det och presenterar det. Och det är väldigt unikt för Sverige, alltså att vi har en myndighet som försöker vara opartisk. De har sagt det här som ni redovisade, och svaret jag fick var att det skulle gått ännu sämre för den här gruppen annars. Ja, det skulle det kanske ha gjort. Men det skulle inte ha kostat 18 miljarder kronor, utan vi skulle, status quo är ju jättesvårt att beräkna. Det är ungdomsgenerationens förutsättningar har ändrat, men det här är en relativt liten period.
andelen sysselsatta som är i den här, det här åldersspannet har ju de facto stått still eller till och med minskat under den här reformens period. Så att jag tycker att de här pengarna kan användas till andra sysselsättningsåtgärder. Vad vill du använda dem till? Det skulle kunna användas för att få in människor över hela skalan. Bland annat så inom det offentliga så saknas det händer i vården. Vi vet att många, framförallt kvinnor, kvinnodominerade yrken, där slits människor ut i förtid. Det behövs en till anställd på många av de här äldreboenden. Vi har problem med även att äldre faktiskt inte kommer in på arbetsmarknaden. Det är svårt att få ungdom, men fyll 55 år och bli av med ditt jobb så ska vi se hur enkelt det är att komma in på arbetsmarknaden igen. Så det behövs en flora av insatser. Och 18 miljarder kronor är rätt så mycket pengar i en statsbudget. Så för oss så har det handlat om ren pragmatism. Vi har inga ideologiska skygglappar. Jag har debatterat frågan om till exempel sänkt restaurangmoms. Där tycker vi som alliansen. Så att för oss så har det varit, vad ger mest för de pengar som satsas? Mm. Jessica, det är en dyr reform, det kan vi enas om. Man ser inte kanske riktigt de effekterna man önskar. Hur kan man försvara den här då? Jag tycker det är väldigt enkelt att försvara den här reformen. Det är ingen som har tittat på vad utanförskapet faktiskt kostar. Vad kostar det när unga människor inte kommer in på arbetsmarknaden? Det här är ett typiskt bra exempel tycker jag, det handeln och restaurang gör. Det vill säga att man sänker trösklarna för människor som är unga, som har utländsk bakgrund. För det är mångt och mycket de som har fått arbete och det kan vi klart och tydligt se. Och jag tycker att nästan att det är provocerande, eller det är provocerande när Mehmet Kaplan står här från Miljöpartiet och säger att vi ska ta bort den här reformen och vi ska istället satsa på att man får arbete i det offentliga. Ja, det behövs också, men det är inte där tillväxten sker. Och det här tycker jag bara är ett bevis på tillväxt i fientlig politik från vänstersidan. Så att ni måste tänka om där, för att det finns möjlighet för unga människor att komma in i arbetsmarknaden. Men hur kan det finnas så vitt skilda uppfattningar om den här reformen? Alltså, det hjälp mig att förstå. Ja, en del av det handlar om ideologi, alltså, absolut. Och det är det jag menar med att för oss så försöker vi se över den ideologiska skillnaden. Det finns socialistiska partier och de har en idé om att vi ska ha en stor offentlig sektor. För oss handlar det inte om det, utan det handlar om skattemedel som helt vanliga skattebetalare betalar in och som vi faktiskt kan styra lite. Men vet du vad alternativkostnaden hade varit? Det är väldigt svårt att räkna, precis som status quo-kostnaden också. Men om man överför det här i pengar, 18 miljarder kan låta mycket eller lite beroende på vilken position man är. I en statsbudget är det inte jättemycket. Hur men låter 14 000 färre ungdomsjobb då? Ja, det låter färre än de 40 000 det skulle bli inom offentlig sektor om man skulle satsa det rakt av. Men tror du att du kan ta de ungdomarna och sätta dem rakt in i offentlig sektor? Många av de ungdomarna vill jobba. Det är deras första prioritet. Alltså det är det första. Sen tycker många att det inte är sexigt att jobba inom offentlig sektor. Jag själv jobbat 10 år inom restaurangnäringen. Först på Klock, ett statligt hamburgerbolag. Och sen McDonald's i 5 år. För mig så var det mitt första jobb. Och jag vet att handeln tar ett stort ansvar för detta. Men de tog ett stort ansvar även tidigare. Jag skulle också, om jag var representant för handel, skrika högt och säga att oj, nu tar man bort detta och det kommer att gå bakåt. Men vi har inte sett någon ändring överlag, tvärtom. Är ni bara bortskämda för det? Nej, jag sa jag inte. Nej, men jag måste... Nej, det är jag tolkar. Det är min jag frihet. Jag måste få leverera lite siffror till mig. Gärna. Handeln levererar 11% av BNP. Handeln levererar 11% av finansieringen av välfärdssektorn. Det innebär 197 miljarder levererar handeln till välfärden. Vi pratar om 4 miljarder. Så att det är klart att handeln betalar väldigt mycket redan idag. Att säga att vi är gnälliga om vi behåller de här
4 miljarder. Så, nej, Jonas. Så jag tycker det är... Det, det, vi får vara rappa här. Japp, jag vill bemöta Mehmets räkneexempel här och tänka, det beror lite på hur kort tid man räknar på. Mm. Det jag är livrädd för det är att vi får lallande 23-åringar som inte haft ett enda schysst jobb, håller inte tiden och har ingen aning om hur det funkar. Men lär de sig inte hålla tiden inom vården till exempel då? Ja... Nu är inte jag jätteofta inom vården, men jag hör ju folk... Men du kommer ju bli. Ja, absolut. Ja. Jonas kanske också ska få jobb där, tycker du. Jag tänkte det med 50-50, tänkte jag så här, men jag har ju hunnit jobba så många år, så att jag kan väl ta det lite lugnt och så får vi in ungdomar. Men på riktigt så är det så att om vi skjuter på ungdomarnas ingång och blir vuxna, så räknar vi åt helvete. Därför det kommer inte vara framtida. Och det här är en stor hjälp till att få in folk, få dem att förstå hur det är att vara vuxen och gå till jobb och leverera och bli lyckliga som vi andra blivit som har haft jobb hela livet. Jessica? Ja, jag håller med om att vi måste få ungdomar ut i arbetsmarknaden och gärna i tidigt skede, och det har ju flera orsaker. Ja, dels kanske inte rädsla för att om de stannar hemma för länge så blir de helt hopplösa, även om det kanske finns en sanningshalt i det också. Men det handlar ju också om att få förankring på arbetsmarknaden, det handlar om din pension i framtiden, det handlar om att vi ska kunna leva längre. Så det har ju många positiva effekter av att man faktiskt gör ett inträde på arbetsmarknaden i tidig ålder. Däremot så tror jag att vi ska akta oss för att ställa grupper mot varandra. Det handlar inte om att ge unga människor jobb eller att ge äldre människor jobb, utan att vi behöver en blandning. Härom veckan så lämnade jag sonen på träning och då hade jag två alternativ. Och det ena var att åka och shoppa lite och det andra var att gå och träna. Så att, det blev ett ganska enkelt val, så jag åkte ut till ett shoppingcentrum utanför Västerås. Yes. Och då gjorde jag just den här uppmärksamheten riktades mot att det är faktiskt bara unga människor som jobbar i handeln. Inte bara, men de som jobbade vid det tillfället när jag var där var ungefär hälften så gamla som jag själv. Då tänkte jag faktiskt, jag är kanske lite politiskt skadad så, men då tänkte jag, var är svensk handel i den här debatten? Varför hör vi mycket från restaurangsidan men inte från svensk handel? För det här är ju en viktig bas. Och jag är glad att ni bjöd in till det här seminariet, för jag tycker att det är en viktig arbetsgivare. Vi pratade om utbildning här innan, men jag tycker också att det som är så bra med handeln är att man säger, har man rätt glöd i ögonen, så hjälper vi dig med utbildning. Vi kan klä på dig i utbildning. Vi ska se till att du finns kvar i handeln och gör ett gott arbete. Och det tycker jag är en väldigt viktig faktor som handeln erbjuder unga människor. Mm. Alltså, om vi ska vara helt ärliga så har ju faktiskt Miljöpartiet bytt linje i den här frågan. Ledningen blev nedröstade. Vad är det som fick er att ändra er? Alltså vi är ett gräsrotsbaserat parti, väldigt tydligt. Och våra frågor kommer upp på våra kongresser. Och ibland så får vi en riktningsjustering. Och då får vi hantera det. Man kan tycka att det kan vara hattigt. Problemet är att demokrati är ibland hattigt. Det är inte en rak väg framåt. Och det är det jag menar med den här processen. Regeringen trodde väldigt mycket på det. Och då tänkte vi, det var vår första tanke. Wow! Här är en reform som kanske kommer att fungera för en grupp som står utanför arbetsmarknaden i högre grad än många jämförbara länder i vår närhet. Okej, låt dem testa det. Och det gjorde de, och det har gått nu ett antal år. Det är inte bara så att vi kan säga, för några år sedan när vi kritiserade det, då sa de, ja men det har inte gått så lång tid, utan vi kommer se de här siffrorna vända sig. Nu har det gått 7 hela år. Och det har men då det säger ändå tydligen institutet, för de som har lusläst rapporten, vilket jag får väl erkänna att jag har lusläst den också. Att sänkningen är för liten, att kan, det där. Ja, kanske, precis ja. Som du sa. Det kanske kan vara så, för det här är ingen vetenskap, utan man får pröva det. Och det är därför vi från början var positiva till det. Vi tyckte att, okej, låt regeringen testa det. De har en idé, det kanske funkar. Så nu kanske funkar. Vi ska pröva och se vad som händer om vi tar bort det? Nej, tvärtom. Återgå till ett läge där vi faktiskt hade en lika hög andel eller till och med lite högre andel unga inom de här branscherna. Det har inte gått 30-40 år, utan det var bara 7 hela år sedan det här genomfördes. Och jag menar att de här pengarna kan vi använda på annat sätt som ger mer effektiv återkoppling för skattebetalarna. Jessica. Det finns två ord som jag har studsat till här på. Och det ena som Mehmet sa var statlig hamburgerkedja. Du får gärna förklara det sen. Och sen så har du riktningsjustering här. Jag tror inte man kan ropa på utvärdering dagen efter en reform har införts. Utan man måste faktiskt titta på vad blir konsekvenserna och vad blir effekterna. Och ibland så kommer effekterna lite längre fram.
Det ser vi att det på sen 2006, så jag kan restaurangbranschens siffror lite bättre än handeln nu. Men du kommer där få alla alltså, siffror du vill ha, lovar det. Ja, men jag har fått flera stycken här. Där kan man se att det har fördubblat, antalet anställda i restaurangbranschen har fördubblats på 10 år. Många av de som har fått arbete kommer direkt från utanförskap, det vill säga direkt ifrån arbetslösa och har fått sitt första jobb. Och det kan man inte bortse ifrån. Och jag tycker det är så oerhört viktigt att människor från andra länder, unga människor, faktiskt får en möjlighet att komma in på arbetsmarknaden. Vad kommer det att betyda för dig i din verksamhet varje dag på golvet? Ja, det är klart att för oss innebär det här jättemycket pengar. Och då får vi se över... Fast det är väl ingen som tycker att ICA-handlarna kanske är de mest utsatta gruppen i... Så kan det ju vara, men grejen är väl den att vi... se ju till att skapa möjligheterna i det här. Och många med mig har ju alltid ett val. Ska du välja det där eller ska du välja den här? Och det är klart att jag brinner för ungdomar och jag brinner för ungdomar i utanförskap som kanske, jag vet, de ringer mig från Hovsjö och frågar kan du skicka upp någon medarbetare som berättar hur det är att ha ett jobb? Och det är Sverige 2014. De här ungdomarna kommer vara ännu längre ifrån. Jag är övertygad om att det här är en möjlighet till, ett argument till att få folk att chansa, få folk att säga så här, nej men det här, okej, jag förstår, vi kör. Jag tror att det är jätteviktigt att vi får ner den här andelen med ungdomsarbetslöshet, och det här är ett incitament, och det är ett incitament som absolut funkar för de som är ännu längre ifrån. Och vi har jättefå instegsjobb i Sverige, säkert minst i Europa någonstans, hörde jag. Vår i alla fall i Norden. Tid är redan slut, jag skulle vilja diskutera det här jättemycket mer och jättemycket längre. Jag ser att du viftar, kan du vara kort? Eller väldigt du... kort, jag ska bara förklara. Statlig hamburgerkedja, det är Klock som ägdes av Procordia på 90-talet och sen köptes det upp, så det var det. Okej, det var väldigt klart. Vi har tyvärr ingen tid. Imorgon får vi ha ett mycket längre seminarium om den här frågan, tror jag. Vi har försökt avhandla två väldigt viktiga frågor som handeln har lyft. Uppenbarligen så finns det mycket mer att säga. Jag hoppas inligt att diskussionen inte tar slut här. Det känns inte så. Karin, jag ska ge dig ett sista slutord bara innan vi... Då vill jag bara säga, ta med de här broschyrerna som ligger på era stolar. Där kan ni läsa mer om handeln och vad vi bidrar med i samhället. Tusen tack för att ni kom hit idag. Ha en bra dag i Almedalen. Tack så mycket.